ska fråga dig någonting, kom. Jag ska fråga dig. Nej. Jag ska fråga dig. Vad tycker du att bebisarna i magen ska heta? Inga. Pratar du? Jag heter inte Abbe. Nej. Jag heter Abbe. Heter du Abbe? Abbe, vad ska barnen heta? Elisabeth och Madicke. Ska bebisarna heta Elisabeth och Madicke? Nej, Vullenboll! Laban och Labelina. Ska de heta Laban och Labelina? Nu får du bestämma dig. Det byts mellan Laban, Labolina, Elisabeth och Madicken, va? Mm. Labolina är ju fint. Nej. Vi två har ju sjukt olika namnsmak. Namnförslag. Ja, det har vi verkligen. Våra namndiskussioner är... Du gillar ju så här vanliga, sådana som är på topplistan. Nej, men jag gillar fina namn. Typ så. Jag gillar också fina. Ja. Jag tänker att barnen måste kunna gå på anställningsintervju och skaka hand och säga vad de heter. Medan du tänker att det är någon som springer runt i blöja och heter så. Nej, nej. Alltså, man kan inte gå fram och säga, hej, jag heter Solstråle. Det blir konstigt. Men Solstråle har jag aldrig haft. Ja, men det är typ den nivån. Nej, där måste jag försvara våra barn. Solstråle och lövbuske. Regnbåge. Ja, regnbåge funkar inte. Jag är inte där. Jag är inte regnbåge. Men vinst kommer du på? Vinst kommer jag på. Alltså jag alltid... Den växte ju ganska snabbt faktiskt. Men vinst hade vi, det namnet hade ju vi hur länge ja, som helst. Det var, alltså det innan, var jag blev gravid då. Det blev inte så mycket diskussion faktiskt. Nej. Vart var det så? Där, vid gungan. Ja. Men det enda vi inte gillade med vinst var alltså vinst med CE. För då tyckte vi det lät så här... typ amerikansk. Vi gillar ju ändå såhär... Ja, det var mest du. Jag hade inte så jättemycket problem med det. Nej. Men det blev en svensk touch på Vince. Precis. Som det låter. Han är ju den enda som heter så. Vince. Vi var ju lite osäkra på ifall det skulle bli godkänt av Skatteverket. Eller jag gillar ju att kalla han Vinny också. Det visste jag ju när kan vi inte sa du Vince. Ta fram på din mobil den där? Där. En. Vilka namn tänker vi nu då? Snyggt. Direkt när det var... Tjejnamn enklare. Ja, jag skulle precis säga det. Tjejnamn är faktiskt lättare. I alla fall för oss. Mm. Vi tycker fler tjejnamn. Vi tycker mer om tjejnamn än killnamn. Tjejnamn är lättare. Shit, vilken röd näsa man får när det blir kallt. Det är höst nu, hörni. Det är jag. Det är höst på riktigt. Jag får det. Ganska snyggt. Nej, men vi har ju två namn som är favoriter just nu. Mm. Ett som du har kommit på, ett som jag har kommit på. Har jag kommit på ett av dem? Ja. Det är inte spikat. Nej, det är inte spikat. Alltså vi har inte bestämt oss. Men de ligger högt i kurs. Men det enda som vi känner med dem är att de namnen är lite lika. Mm. Vi vill helst inte ha namn som är lika. Vi vill helst att namnen ska vara så olika som möjligt. Och att... Alltså, ja. De är samma bokstav. De är lika för att det är samma bokstav. Mm. Det är det. Och då blir det automatiskt att man tänker att de är lika. Men de namnen är ju inte lika egentligen. Nej, exakt. Samtidigt ska vi så dissa dem för att de är lika. Så. Ja, men vi får suga på den. Mm. Mm. Men jag gillar ju som sagt lite så här, alltså namn som är udda. Och gärna så här unisex-namn. Ganska korta namn gillar jag. Mm. Vad gillar du? Ja, ganska korta namn oftast. Mm. Mm. Vi har ju aldrig haft ett förslag på ett långt namn. Nej, inte att jag tycker långa namn liksom. Nej, de är fina. Fint, men... Nej, de är fina. Men det blir kanske bra. Lite, vad ska man säga, snälla namn, kan man säga så. Mm. Men man ska ju tänka att ett bebis ska kunna heta det, en 3-åring, en 18-åring och en 50-åring. Alltså det är ja, men alltså gå igenom. Mm. Däremot så när den här generationen kommer upp så kommer ju... Alltså man behöver inte tänka, alltså förstår du, de namnen blir ju efter generationerna på något vis. Ja. Nej, jag är en otränad YouTuber, jag kan inte hålla längre. Jag kan hålla. Ja, men det är svårt det här med namnen då. Alltså, vi tänkte ifall ni hade något tips på namn. I så fall får ni väldigt gärna skicka. Mm. Allt är välkommet. Vi är alltså ute efter att ingenting ta, från topplistan helst. Vi är alltså ute efter att ta era snygga namn. Exakt. Så att vi tar dem för er. Mm. Så att ge eller typ vad heter era barn om ni har barn? Skriv gärna namn som inte så här rimmar med varann. Nej.
vi tänker ju liksom att vi inte typ vill att de ska ha samma outfits och samma namn och samma allt. Nej. De är ju ändå två personer liksom. Mm. För vår skull och för deras och för deras skull. Mm. Alltså tvillingar kan ju absolut matcha så som syskon kan, och ibland så har ju vissa syskon också så här lika outfit och så där. Alltså det är inte det jag menar. Men jag menar bara hela tiden att det är så här, att de ska vara så här, de är tvillingar, de är tvillingar, de är tvillingar. Alltså det ska synas på allt hela tiden. Alltså nej, precis. Jag vet inte. Nej, men det är bra tänkt. Vi hänger lite i våran park. Den är extremt höstig just nu. Det är så mysigt. Hej! Twinsen måste ju också få gunga. Åh, oh, herregud. Oh! Jag far på mig! Aldrig. Jag tror att det är någon som har lite affär här. Vad heter det? Kan man få köpa en puss? Åh! Oh. Tack så mycket. Hur mycket kostar det? Men du går in där. Jag har äppeljuice. Du vill köpa äppeljuice? Ja. Okej. Okay. Här. Åh oh, nej, jag tappar min äpplejuice. Åh nej, vad ska vi göra nu? Jag har pallondricka. Varsågod. Nej, jag tappade den. Åh, oh, du är så klantig. Jag har äppeljuice. Vecka 24. Ja. Fan, den, det är stor. Alltså det sa typ pack. Det går snabbt. Ja, så här inne är de. Och bakas tjejerna. En ligger här och en ligger här. En ligger med huvudet upp och en ligger med huvudet ner. Grymt. Okej, hörni, tack för veckans klipp. Glöm inte att skicka lite namnförslag till oss. Vi ses nästa torsdag. Vi ses nästa torsdag. Säg hej då. Eller hej då. Ja.